Våra studenter jobbar med ett projektarbete. I just det här fallet är vi inte intresserade av att följa hela processen, utan vi vill bara ta del av det färdiga resultatet. Så därför väljer jag att göra en inlämningsuppgift för grupparbete i kursen. Så jag går till modulen som det här hör till och klickar på plus och väljer att jag vill lägga till en ny uppgift. Och så väljer jag att det är en ny uppgift och skriver vad den heter. Och sen klickar jag på lägg till objekt. Och sen behöver jag göra inställningar för den här, så jag klickar på rubriken. Och jag klickar på redigera. Jag skriver en text så att studenterna vet vad det här gäller. Och sen går jag ner för att göra resten av inställningarna. Här tänker jag göra den allra enklaste typen av bedömning. Det vill säga jag sätter ett poäng och jag sätter att jag vill visa bedömningen som färdig och ofärdig. Och sen kommer jag skriva min egentliga bedömning när jag kommenterar arbetet. Det är viktigt att jag väljer vilken inlämningstyp det ska vara, och det här ska ju vara online. Och i det här fallet så vill jag ha en fil uppladdad från varje grupp. Och sen väljer jag att detta är en gruppuppgift. Och när jag väljer att det är en gruppuppgift så måste jag också välja vilken gruppsammansättning det här ska kopplas till. Nu har vi gjort flera olika gruppsammansättningar i denna kursen. Men den gruppsammansättning jag vill koppla till, det är den gruppsammansättning som vi har kallat för projektgrupp. Om jag skulle vilja så kan jag välja att jag vill bedöma varje student individuellt. Men jag vill ju bedöma gruppen som helhet. Här längst ner på sidan så väljer jag när det ska vara färdigt. Och om jag vill låsa uppgiften så att det inte går att lämna in efter sista inlämningsdag, så måste jag också välja ett datum i den här rutan. Och så sparar jag och publicerar. Studenten Anna ska lämna in för sin grupp, så hon går ner till inlämningen, klickar på den och väljer att lämna in uppgiften. Anna får veta att det är en gruppinlämning, så hon är väldigt medveten om det. Hon letar upp filen och så klickar hon på lämna in uppgift. Studenten Bertil är medlem i samma grupp, och om han går in på inlämningsuppgiften så kommer han att se att den redan är inlämnad. Och vill han kolla så kan han ju också ladda hem det och se så att det är rätt fil som har blivit inlämnad. Men han litar på Anna. För mig som lärare ser det precis likadant ut som när jag bedömer ett vanligt inlämningsarbete. Det vill säga jag får upp arbetet. Jag sätter bedömningen i den skala jag valt här. Och jag kan skriva en kommentar som i så fall kommer att skickas till hela gruppen. Och jag klickar på lämna in för att skicka det till hela gruppen. Och om jag väljer att gå tillbaka till bedömningsöversikten så ser jag att nu har det markerats på samtliga studenter som var med i den här gruppen att de är färdiga med uppgiften.